highlights från race 2 för Scandinavia. GT4 Scandinavia ute här på Anderstorp. Kalle Ward smet iväg riktigt bra och visade upp sina takter till att börja med. Det var lite för het där i början. Det är ganska så enkelt där med kalla däck ut på det första varvet. Joakim Walde fick verkligen svettas ordentligt. Patrik Skog var upp och nosade och ganska så gjorde en clean omkörning in i Hansen vänstern och jagade vidare upp genom fältet. Joakim fick verkligen slita ordentligt där inne i BMW:n innan han sen kunde lämna över till Victor Boväng. Så kan man också göra en omkörning. Inlägg till, ladda. Otto Racings Alpin har ju verkligen visat att den trivs bra här ute på Anderstorpsmossen. Så pass bra så det renderade med en andra plats totalt. Marcus Andervi hoppade in efter förra bytet och la allt vad han kunde bakom ratten på start nummer ett där i Team Gelleråsen. Nosade på hela vägen upp till fjärde platsen. Daniel Roos långt ute i inbromsningen fick då släppa för sig Victor Boväng med BMW M4. Fighten upp i toppen där. Gullberg då laddar på utsidan och Magnus Gustafsson oss helt enligt skolboken smiter in i vänstern. Ut på start och målrakan. Clean, snygg körning från Otto och även från Magnus. Och när det återstår 3-4 minuter kvar, då är Andervi lite för het där ute. Får ett släpp in genom Hansenkurvan och laddar ut i räcket och tyvärr tvingas bryta loppet. Så segrar då Emil Skärås.